Mycket om Göran, du får inte missförstå det. Du är ju faktiskt snobbsportens kommentator i Sverige. Jag skulle vilja ha en motsats till Göran faktiskt. En sån här arbetarsportkommentator som sån. Ja, välkomna då för helvete till folkrace här i Veringa. Ja, nu jävlar ska vi åka av. Det kan jag få klappa i det höriga skinkarvet på. Nu pilas upp, har den på startlinjen där. Kör nu för helvete som inte gjort här. Där är de i väg, ja. Bulten Persson får 20 meter på rätt. Han kör med skollat ollång genom första böj. Och upp på rakan, där brinner ni röva på. Jättar vad det går. Det är sånt där. Yeah.